Men vänd på det för 17. Nej, jag tror jag är dissad. Du kan ta tigern från savannen, inte savannen ifrån tigern. Ta den tigern från savannen, för savannen kvar i tigern. Du kan ta tigern från savannen, inte savannen ifrån tigern. Ta den tigern från savannen, för savannen kvar i tigern. Du kan ta tigern från savannen, inte savannen ifrån tigern. Ta den tigern från savannen, för savannen kvar i tigern. Säg god morgon! God morgon! Vet du vad det är för dag idag? Lördag. Är du säker på det? Nej. Har du en hel bil då? Ja, så jag har tappat skålen. Om en stund. I en stund. Jaha, och hur gammal heter du ifrån, sa du? Hur gammal heter jag? Ja. Det har varit svårt nu. Tobias, 21 år. Okej, okyst. Ja. Ja, men det är helt okej, men då har du någonting kvar att vänta i det här livet. Vad tycker du om gatubilen så länge då? Ja, det är bra. Vad är det bästa med gatubil? Ja, det är alla brudar, bilar och det är turbos och det är kompressor och det är flera tusen häst. Åh oh fan, vad sjukt. Men hur har det gått med tjejerna? Tycker det är lite halvtomt med tjejer ett gäng? Ja, jag kan hämta några brudar som jagar oss där borta. Ja, så att ni ligger undercover här nu alltså, med att slippa på gatubil. Jajamensan. Vart då någonstans? På en parkbänk.
Ja, det är underbart. Inte själva hoppas jag. Nej, vi får väl se vad vi hittar. Ska ni på skumpart? Kanske. Är det något TV-program eller YouTube? Eller vad är det? Det här är en kanal som heter Quantic Production på YouTube. Asså? Japp. Ska jag lägga till den direkt? Ja, det tycker jag. Det är Johan här som bakom kameran som har den kanalen och filmar diverse streetways och allting event. Har ni många följare eller? Hur många följare har vi, Johan? 3-4 tusen. 3,5 tusen. Det är inte dåligt. Nej. Tjänar ni pengar på det där? Nej. Inget? Bara ära, beröm och så i bästa fall lite ligga. Ja. Ja, men det är ju trevligt. B230F. Vad säger du om B230? B229 skulle jag föredra om man fick välja. Är det så? Ja, jag gillar inte så höga nummer. OJZ. Ja, det funkar. Det är en bra drivkraft i en BMW. Ja, det är det. Ja, som ni ser så är det full fart på gatorbil. Grabbarna gör vad de kan för att jaga ära, berömmelse och kyssar. Grabben här längtar efter Tobias, längtar efter att bli kysst för första gången. Så att, finns det någon som kan bara offra er, snälla? Kan ni inte bara kyssa honom så blir tyst? Ni är väl fan kompisar, kom igen nu. Tobbe, lycka till ikväll och hoppas verkligen du får till det. Du, nu får du... Det här kommer gå ut till alla ni känner. Får jag säga, vad heter du? Lollo. Och du heter? Julia. Vad är det bästa med gatubil? Folket, bilarna, allt. Och vad tycker du? Bilarna. En liten fråga som killarna ställer. Killar och bilar, du vet, då har vi ju oftast bilar för en sak. Det är för att imponera på er tjejer. Vad behöver kille för bil för att imponera mest på dig? Ja, min kar är en Supra, så jag antar att det är det. Det är svårslaget alltså, man bredda, det är svårt att bredda en Supra. Vad funkar på dig? Volvo 240. Ursäkta, vi tar det igen. Vad funkar på dig? En 240. Det hörde jag inte, vi tar det igen. Vad funkar på dig? En Volvo. Volvo 240? Okej, har du en egen? Ja. Är det såhär ballt kittar du vet som jag gör med rost och sänkning? Nej då. Är det snygg? Är du renoverad? Den är original. Det är respekt däremot. Mina damer och herrar, det här var gatubilflickorna som berättade om sina djupaste hemligheter om vad som gäller när man ska ha just de här. Vi går vidare och tack för det. Jag frågar, sitter storleken eller sitter manligheten i storleken på paraply? Sensation, alltså. Jag trodde Elvis var död, men här har han lite. Ställ dig nu i paraply, jag sitter på blöt. Tjena, vad heter du? Robin. Yeah. Robin, och vart är du från? Från Värnamo. Från Värnamo, i Småland? In Småland, yeah. Hör du, vilken fin frisyr du har, gjort det själv? You know, very much hair product, yeah. Hair product, okay. You have a professional hairdresser? Yeah, myself. Yourself, okay. I can see, are you blind? Can be. You can be, yeah, I think so. But anyway, who is really the king? Is it Elvis or is it Gustav den andre Adolf? It's Elvis, of course. Absolutely, of course. What do you think is the best med gatubil? It's party, yeah. Vart är det party? Here. Är det fest här? Ska vi köra lite fest? Kom igen då. En, två, upp.
Sådär, nu har vi festat med Elvis. Kan vi bocka av det från listan? Tack för det. And he drives KTM. Woppa! Ursäkta, ursäkta mig, hallå, du där, hallå, ursäkta, kan du svara på en fråga? Ja men visa inte ryggen åt mig bara, ignorera mig inte, jag vet hur du känner mig. Hallå, men vänd på dig för 17. Nej, jag tror jag är dissad, fan. Ursäkta mitt härskap, får jag ställa några obekväma frågor? Vad 17 letar ni efter i det här tältet? En poncho, en paraply. Du letar efter någon... Men så där, du letar efter en substitut. Ja, jag hörde att det fanns här. Okej, okay. Och har du testat någon? Ja, jag har en. Den där, ja, den funkar bra. Ja. Ja, om inte annars så kan jag stå under min paraply annars. Så är det. Ja. Hörru, vem är du? Vad heter du? Martina. Och är ifrån? Göteborg. Götlaborg. Hörru... Är det bra väder i Göteborg, tror du? Ja, det är bättre än här i alla fall. Kunde man ju tänka sig. Hörru, vad är det sämsta med gatubil? Regnet måste det vara. Okej. Okay. Vad är det bästa med gatubil då? Det är väl bilarna. Jaha, är det bilar här så? Det är därför du är här. Du är inte här för förarna så? Nej, inte för tjejerna den här gången. Om man då vill ha en största möjliga chans på att imponera på dig med hjälp av en bil, vad bör man ha för bil då? Någon som går bra, låter bra och ser bra ut. Det låter som du beskrev just min egen bil. Kul. Vad har du då? Tänker jag inte säga. Nej, men den är ju bra. Och ni grabbar, är ni i sällskap med henne? Ja, det kan man säga. Och ni är också på Götlaborg? Jajamän. Vad härligt. Hörru du, vad tycker ni är det bästa med gatubil? Regnet. Ja, precis. Det är regnet. Ja, det är ju sant att tjejer och killar ser olika på saker och ting. Det är ju tydligt där. Vad är höjdpunkten än så länge? Kan du dra det lite snabbt? Höjdpunkten, att det var väl... Hit. Ja, donkan på vägen hit. Var det tveksamt ifall ni skulle komma hit? Hände någonting på vägen som inte vill berätta om, eller? Ja, det var den här bilen dog. Nej, dog den? Ja, du gillar inte bilen alltså? Nej. Ja, men det är härligt. Men bilar finns ju gott om. Vi får önska härskapet ett riktigt regnigt gatubil. Adjö. Vem är du? Jag är jag. Det räcker gott och väl. Är det du som är du? Ja. Men det var hon som var jag. Ja. Vad tycker ni? Alltså, hur kommer det sig att ni hamnar här? För att det är nödvändigt. Ja, jag ser det. Så, vad uppskattar du mest här? Vad skulle du helst av allt vilja ha här emot? Vad har du köpt för någonting? En penisring. En penisring, men du har ingen penis väl? Nej, men min pojkvän har. Har han? Ja. Och han behöver en sån här, menar du? Ja.
Ja, jag vet. Förlåt om det tar vind ibland. Nej, men du köpte en penisring till din pojkvän. Du inte säga att han kan ta illa vid sig och... Nej då. Nej, han vet vad han jobbar med, alltså. Ja. Hör du, ha en trevlig stund med penisringen så hörs vi. Tackar, tackar. Walk through the crowd with my brand new shades on. Drinks falling on me and I'm ready to blaze up. You go one shot, two shot, feeling like collecting all. Do not suit up unless you're cranking up. One shot, night is taking over. Don't stop, the night is taking over. Come on!
Har de uppe! Mantork! Are you ready to touch the sky? Come on! Close my eyes, we'll find my
bed is ringing, I can't get enough. I need a pig, I need it now. The bed is ringing, I can't get enough. Nu är det TV-fälten som skulle stå på start med det här.
Ja. Då ska vi se. Fyra som kan lägga fler färger berört. Det är lite vitt. Här har svart då. Skulle behöva 200 påsar till för att kunna lägga ordentligt berört. Där är vi, gör vi fem investeringar in i Paris. Det är roligare att köra mer än flera bil. Ja, det går sådär. Få inte in och permanenta. Hitta inte riktigt fridet där. Smärta. Här kommer han. Visar alla växlar tyvärr. Nej, någonting händer med Henrik. Det där är inte vanliga vi ser. Nu då? Nu kommer han igång, men varför då? Henrik Isaksson. Marcus Karlsson. Vänta nu, jävlar. Nu händer det grejer. Marcus på morgon. Då är vi göra alla Volvo 5. Riktigt, riktigt stolta. Trots att det sitter en Toyota-motor här i. Kolla in, Marcus Johansson. Karlsson, mina. Marcus Karlsson, 242, 2J-Z. Nu har vi den till 2J-2, den här bilen. Röker upp här då? Ja. Brorsan har lika långt, fast den vita. Här kommer han, nu ska vi se. Hålla sig på banan då. Ja, lite mer rör. Först ett RM i fjol, men till Volvo 242, konstig av bil. Nu är det den som gäller. Lite rört, men en grym, bra laddning ändå. Man ger hela vägen, här kommer han, Mr. Clean! Dennis Martinsson fick sig som grymt i första vägen. Lägger signalskjuts och rak hela vägen från framgång på slutan. Och det är ju lätt, man har ju bara en dörr, så det är alltid framdörren. Trycka i Paris här, kolla in Dennis Martinsson, här har vi då! För 50-märket. Och nu gäller det för Tor Anders att hitta helt rätt här vi gör den, va? Vilket snuskigt berört in i Parisen. Nu gäller det att kliva på tidigt. Ja, kolla in Norman Rundborg Martinsson. Där ska det räcka, tycker jag lite kring. Men vilken elak kojare det där är. 50 motorn, och här kommer han! Lite tur igen, nu! Hålla ner riktigt som han ska. Nu då! Jajamän, nu är det fullt! Riktas oss ner med pjäxan i själva pannrummet! Istället!
många ballonger. Racing! Och det ryker hela vägen på kantarmen direkt. Riktigt bra med rött. Oj, missar han här. Händer någonting? Ja, det händer jättemycket saker som inte ska hända. David i spenaten, det är första gången jag har sett det. Och väldigt, väldigt, väldigt länge. Var det spenaten som kommer i vägen? Nej, bilproblem, garanterat. Någonting händer, man missar växeln. Man hade ju isär den här Samsonas-lådan. Garanterat över 1000 häst. Det är någonting annat finns inte i axelns värld, kan jag säga. Då ser vi då, jag bara tänkte en som har sex i axeln. Jag har inte utan. Det här är det perfekt, det är det nyare. Jag ser inte här igång. Och men kolla in, Axel Jansson levererar! Två norrmän, en svensk. Två norska kommer först. Den fetaste monken i hela businessen! Oj, oj, oj! Det här blir lite för hett. Och Johansson har kört bort sig! David och Johansson i spenaten i topp 6! Vad är det som händer, Arie? Ridå. Sopp. Ja, förlåtningar. Ove sitter ändå på en måntapp och bara garvar. Hans monkey gav benet. Det är det viktiga. Ja. Exakt hur det slutar, det är så jävla petigt. Han gav benet. Han ska ha en stor applåd. En stor applåd för Drift Monkey. Som har varit en profil på gatubil i alla år. Underbart, underbart team. Fredrik Myhre står på startsträckan. Supra. LS V8, dubbelturbo. Dubbelturbo. Dubbel turbo! V8! Oj, jävligt tung högerbord! Oj, visst! Står till Fredrik Myhre! Han måste pricka in och kolla till topp 3 för att kunna vinna det här! Jag tycker väl att det finns lite övergångar! Han vinner chansen att gå vidare till topp 3 i alla fall. Ja, vi borde ju vara en norrman på fallet. Ja. Ja. Jo då, det här är kul, va? Han kan ju Mantos på sin egen bakficka. Hur går det här då? Jajamän, trick på den. Väldigt mysig ny Martinsson i Turkland. Loppen lite bättre. Fungor Anders och Myhre. Och nu jävlar gatubil! Håll i er, här kommer de! Ja, då åker Jocke om! Då är det jävligt opraktiskt, så att säga. Fungor Anders också. Jävelhoppande! Ja, Myhre! Rita lite grann på draglacingbanan. Det har en till. Det är fantastiskt att det är en Så fort som det var, alla går!
fortsätta Dennis som finns i mycket dörren i mycket dörren. Ja, nu är han glas. Nu är det sista på däcken, Dennis firar hela vägen upp. En applåd för Mr. Clean! Ser ut att bli blöt. Jag kommer. Jag vill ha lite trygghet. Hej, hej. Vem är du? Stalle. Jag är ganska känd för att vara tandlös. Stalledräng? Stalledrängen kan vi ta också. Det är tandlös också. Jaha, okej. Okay. Ja, det har ju varit men inte länge. Kolla. Värsta hugget. Ja, eller hur? Hör du, fan. Är det sant att man får skägg när man blir äldre? Ja, det kommer lite grann med åldern. Men mest ölen tycker jag. Är det öl? Ja, öl är bra för håret, ja. Ja, det är jävla bra skäggväxt får man lite mycket. Är det så? Ja. Det kan man ska prova att dricka lite öl då. Ja. Ta en bira eller två. Det är det man tar. Okej. Hör du, när vi ändå har det på tråden på så här, ja, jo, jag tror. Hör, vad är det sämsta med gatubil? Ja, det är att det regnar ju ibland. Och det är fan riktigt jävla dåligt. Jo, det regnar ofta här på gatubil. Nej, det är fan en gång om året. Det är bara en gång om året. Ja, det är, men alltså, ja. Om det regnar en gång om året så är det inte så farligt, eller hur? Nej, det klarar vi oss. Ja, fan, det växer då också. Ja, det är tillsammans med ölen kanske får extra ta fart. Ja, fan brudarna de blir ju våta också. Gillar de skägg eller tycker de att de sticks mycket när du... Nej, alla gillar skägg. Gör de? Ja. Ja, jag kan ju inte uttala mig men alltså, jag måste bara ta det på... Det är att jag har morsans skäggväxt och du farsans är jag. Jaha, men alltså, ska vi jämföra ryggen också eller? Ja, den är lika hårig den. Ja. Ja, jag har ju min lugg sitter i ryggen. Precis i nackslutet här. Ja, det är det snyggt. Ja, jag trivs. Har du sett något spektakulärt? Något riktigt konstigt? Någon som har gjort något riktigt dumt någonting här på gatubil? Ja, Manne kom ju vandrande här igår i bikini. Det var nog fan skumt kan jag säga. Var det någonting som du uppskattade eller var det så här som du hellre gärna hade velat haft osett? Nej, jag tycker att han ska bjuda på det en gång till. Så mer Manne i bikini, det tycker jag. Så att vill ni ha chans på det här skägget så är det alltså mankini som gäller grabbar. Lycka till! Hörru, jag önskar lycka till på jakten på gatubil och ha det bra! Yeah.
Det är underbart! Ska hiva skiten? Fint en Justin Bieber Barbara! Hörru, tror du att Justin Bieber tar illa vid sig? Ja, gör det! Tror du Justin Bieber tar illa vid sig om du har en upplösbar kopia på honom? Nej, jag kastar skiten direkt så att... Ja, det gjorde du ändå rätta! Jag fick ta den! Ja, vilken äldre kille du är som låter din bror ärva dina gamla sexleksaker! Hörru, jag har inte använt dem! Ja, men jag tyckte det precis du sa det. Nej. Ja, du kan ju ha hört fel då, men alltså Justin Bieber, får och gris har jag hört, men det här tar nog ändå priset alltså. Det är fantastiskt, men jag vet att man levererar den tillsammans med en sån här liten solutionssats man använder för att laga cykelslangen, stämmer det? Ja, ingen aning. Och man skulle gå för hårt åt Justin, menar jag? Ingen aning. Han måste ha såhär bildäckslag. Kallar du, säg att din kille har bildäck, bilringar, är det du säger? Det är rätt modigt att säga, det måste jag säga så här mitt framför ögonen på. Här är min kille. Är det den? Han har en Justin Bieber och du har en sån där. Ja, men det är ju rättvist. Väldigt. Ja, men det här är lite mjukare än Justin, eller hur? Lite PK, så att säga. Förklara inte det, är du snäll. Nej, där ser ni hur kul man kan ha med en Justin Bieber-dock och en hund. Skål på er.
Thank you.